frid ifrån Herren Jesus Kristus. Jag tänkte idag att ställa frågan, ska vi ändra på vårt synsätt? Och om vi ändrar vårt synsätt, kan det förändra vårt liv? Och vi sjöng ju sista sången här nu, för frågan är vart ifrån utgår livet? Är det någon som kan svara på det? Vart ifrån utgår livet? Har vi någon tanke om vart ifrån livet utgår? Det är en svår fråga, ja. Låt mig få höra om Jesus, sjöng vi i kören. Skriv i mitt hjärta vart ord. Sjung för mig sången så dyrbar, skönaste sång på vår jord. Skriv i våra hjärtan. Låt oss få höra om vad Jesus har gjort. Och så här står det i ordspråksboken, det fjärde kapitlet, verserna 20-23. Min son, tag vara på mitt tal. Vänd ditt öra till mina ord. Låt dem inte vika från dina ögon. Bevara dem i ditt hjärtas djup. Till de är liv för var och en som finner dem och läkedom för hela hans kropp. Framför allt som ska bevaras så må du bevara ditt hjärta. Ty från det utgår livet. Amen. Ska vi titta på vers nummer 22. Till de är liv. Guds ord är liv för var och en som finner Guds ord. Och de är läkedom för hela kroppen. Det betyder ju då att om man tar och går till doktorn, har ni tänkt på vad doktorn gör? Nu, jag vill inte smutskasta doktorer eller sådär, eller läkarvetenskapen, men vad gör doktorn? Han tar betalt, sa pensionären. Doktorn söker efter fel, eller hur? Gör han inte det? Han talar inte om, fungerar dina ögon, vad bra, och din hörsel fungerar, och tårna kan du vicka på, och händerna kan du röra på. När doktorn letar efter fel, eller hur? Och så talar han om, det här felet har jag hittat på dig. Med andra ord så är det inga goda nyheter man får när man går till doktorn. Om man inte är där givetvis för en uppföljning efter en operation eller vad vi nu kan tänka oss. Men läkarvetenskapen är ute efter att leta reda på fel. Och sen så ordinerar de medicin, eller hur? Och har ni tittat på de där medicinlapparna som följer med? Det brukar vara som en sån där, nästan som en skriftrulle som brrrt rullar ut. Och så kan man läsa om alla fel som uppkommer på grund av att man äter medicinen. Eller hur? Biverkningar kallas det. Men Guds ord för dem som finner dem är läkedom för hela din och min kropp. Halleluja! Med andra ord är det så här att bara när ni sitter här och låter Guds ord komma in i era öron så är det läkedom för eran kropp. Så egentligen så borde man göra så att när man är sjuk så skulle man antingen sträckläsa Bibeln eller så skulle man lyssna hela tiden på Guds ord som sköljer som läkedom över våra kroppar. Och ibland är det ju så här att vi tappar lite grann vårt fokus. Och ibland så glömmer vi bort, som vi hörde i inledningsordet här, att Jesus är med oss. Eller hur? Han har all makt i himlen och på jorden. Han är med oss alla dagar till tidens slut. Står det skrivet så? Vet ni vad det står i hebreiskan? Där står det hela dagen och alla dagar. Halleluja! Det betyder alltså att ingen stund på dagen så är vi utan Jesus. Han är hela tid vid våran sida och han är redo att hela och läka. Han är redo att leda oss. Halleluja! Och vi, kommer ni ihåg Elia och hans tjänare? Kommer ni ihåg dem? Det var ju så att Elia, han hörde vad som hände i fiendernas läger. Han kunde höra vad det var de planerade. Det hörde han i sina öron. Och så berättade han för ledsagarna av Israel. Så här planerar fienden. Fienden kommer att ta den här vägen. Och så var Israel redo att försvara sig. Och det blev så att fiendens konung blev så irriterad och arg
att det hela tiden gick ett stöpet för dem mot Israel. Så han sa, det är en fiende mitt ibland oss. Det är någon som förråder mig. Och sen så berättar han om att de har en profet i Israel. Och han talar om vad det är du planerar. Då tog han alla sina härar och gick emot denne profet. Och när tjänaren kommer ut på morgonen och ser alla fiendehärarna, så säger han, det är ute med oss. Det är slut. Och sen kommer profeten ut och vad säger han? Käre fader, öppna hans ögon så att han ser att de som är med oss är många fler än de som står här utanför. Och ögonen öppnades på tjänaren och han fick se vagnar av eld. Halleluja! Och då ställer jag frågan, kom vagnarna på plats när tjänarens ögon öppnades? Eller fanns vagnarna där redan innan? De fanns där innan. Jesus Kristus är med oss hela dagen och alla dagar in till tidens slut. Och vad händer när tiden tar slut? Då är vi tillsammans med våran himmelske fader och Jesus i evighet i himlen. Halleluja! Min son, tag vara på mitt tal. Vänd ditt öga, ditt öra till mina ord och låt dem inte vika ifrån ditt öga. Vad händer om man inte låter Guds ord vika ifrån våra ögon? Då går man runt så här, va? Och så går man in i stolpar och stöter på hörn och alltingen. Vad är det Guds ord menar? Att vi inte ska vika våra ögon ifrån Guds ord? Fundera på det. Och ni ska få svaret här under min predikan. Ögonen. Det är där vi ser Gud. Det var tjänarens ögon som öppnades så att han såg härarna, eller hur? Med andra ord så är frågan, vad ser du i ditt liv? Vad ser du runt omkring dig? Vad ser du här i församlingen? Ser du en liten tynande församling som är på väg att dö? Vad ser vi med våra ögon? Och det är ju så här att om ni tittar här, vers nummer 22 är väl det vi längtar mest efter. Att få liv genom Guds ord och få läkedom, eller hur? Kan ni se att det, får man säga så här, att det är som en hamburgare. Vi vill ha köttet, men ser ni vad det är som omsluter det vi vill ha? Ska vi läsa vers 21? Låt dem inte vika från dina ögon och bevara dem vart någonstans? I hjärtat. Och sen kommer det vi vill ha till dem med liv för var och en som finner dem och läker dem för hela hans kropp. Och så står det i vers nummer 23. Framför allt som ska bevaras må du bevara ditt hjärta, till därifrån utgår ditt liv. Det vi vill ha är omslutet i två versar av hjärtat. Vad är hjärtat för något då? Det är en pump. Det är väl så här att vi är en ande med en själ som bor i en kropp. Det kan vara överens om, va? Vi har en ande, vi har en själ och vi har en kropp. Men vad är hjärtat då? Ja, det är inte anden, eller hur? Och det är inte själen. Och om jag skulle kunna få göra ett litet förslag, så tror jag att hjärtat är centrumet av oss. Och det är platsen där själen och anden möts. Själen är våran personlighet och anden, om vi är födda av Gud, den är driven av den heliga ande, eller hur? Våran ande och den heliga ande i samstämmighet. Och hjärtat är platsen där de här funktionerna möts. Och så här står det i Lukas evangeliet 6:45. En god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas goda förråd. En ond människa bär fram det som är ont ur sitt hjärtas onda förråd. Med andra ord, det vårt hjärta är fyllt av, det är det som kommer ut ur oss som människa. Om jag då backar tillbaka en vers, och så står det att man ska bevara hjärtat för att därifrån utgår livet. Och då ställer jag frågan, hur ser våra liv ut? Och så får vi en bild framför oss. Och så ställer jag frågan, är det så vi vill ha det?
Och då kanske någon av er säger, nej, jag skulle vilja ändra på det och jag skulle vilja ändra på det och jag skulle vilja ändra på det. Och då är svaret att ändra vårat hjärta. Om livet utgår ifrån hjärtat och om hjärtat är gott så frambringas det goda saker. Om det finns onda saker i hjärtat så frambringar det onda saker. Och så står det vad hjärtat är fullt av. Det talar munnen. I grundtexten så står det vad hjärtat överflödar av. Det talar munnen. Och har ni tänkt på att vi är skapade till Guds avbild? Eller hur? Hur gjorde Gud när han gjorde skapelsen? Han sade och det var, eller hur? Med andra ord är det så här, om vårt hjärta är fyllt av oro för sjukdom och så talar våra mun om att jag är sjuk eller jag kommer att få den här sjukdomen, vad händer då tror ni? Skulle jag kunna få säga att man blir sjuk? Har ni hört talas om att det finns ett tillstånd ibland medicinsk studerande? De som studerar till läkare, hos dem så finns det ett syndrom. Att när de läser om alla sjukdomar som de ska hjälpa till att hitta och finna fel på oss människor, så känner de njurskador och så läser de det. Då känner de att de börjar få ont i njuren. Och då så säger ni, ja men det är ju bara i huvudet. Eller hur? Och då så kan man ju fundera på, om nu det som vi har i vårt huvud kan påverka våran kropp, vad borde, om jag nu får säga så, vårt huvud vara fyllt av? Vad hjärtat är fullt av, det talar munnen om. Men långt innan munnen talar så måste hjärtat vara fyllt med något. Och det är ju så här att vårt huvud har olika funktioner. Och då är det så att vi här i väst, vi lär oss att studera, eller hur? Vi tittar och så läser vi och så analyserar vi. Och det är det logiska centret i vårt huvud som arbetar. Så som vi är lärda i hela västvärlden så studerar vi genom att analysera och använda våran logiska del av hjärnan. Och lyssnar ni på när retoriker står i talarstolar eller var de nu står eller om de står och ger vallöften, så är det logiska resonemang som man talar om. Men det finns ett annat centrum i våran hjärna där bilder hanteras. Och hur talar Jesus när han gick i Nya testamentet? I bilder. Hela det här är en bilderbok. På grund av att Gud vill att vi ska se saker och ting. Och så här står det i vers nummer 23. Framför allt som ska bevaras så må du bevara ditt hjärta från allt, till därifrån utgår livet. Om vårt hjärta fylls med onda bilder så ger det ett resultat av ondska i våra liv. Varför tror ni att hela vårt samhälle är nersmetat av bilder? Har ni tänkt på det? Vi har bilder på TV, vi har bilder på datorn, vi har bilder på Facebook. Och vad är det för bilder som läggs upp? Jo, det är bilder när man har precis kommit ut ifrån frisörsalongen. Så tar man ett foto och så ler man. Och så lägger man ut det på sociala medier. Och sedan så har man fått en ring av sin make, så tar man ett foto på ringen och så lägger man ut det på sociala medier. Och hela tiden så kommer det bilder. I alla dess former så kommer det bilder. Och då kommer följdfrågan. Är det en sanningsenlig bild som visas i media? På TV så har vi stjärnorna som visas upp. På filmerna så visas fotomodellerna upp. Har ni tänkt på det? Bilder kommer och manglas över oss. Vems idé tror ni det var? Det här med bilder. Det är Guds tanke, eller hur? Det är Guds idé. Och det är ju så här att jag vill fokusera på hjärtat. Och då är det viktigt när man studerar Bibeln. När någonting nämns för första gången i Bibeln så ska vi lägga märke till vad det står skrivet om just den saken. För det vill visa oss på något. Och
Det är ju så här att hjärtat, vet någon vad det här är? Är det någon som kommer ihåg vad det här är? Det är någon av er som har en sån här i sitt hus. Det är nämligen så här att det här är en dörr som ni ser där. Det där är en dörr och det här är dörrposten. Och då är det föreskrivet i Guds ord att man ska placera Guds ord vid sin dörrpost. Och därför så har Israel tagit fram någonting som heter en mesusa. Och mesusa är den här delen som ni ser här. Och inuti det här röret så finns det ett bibelord. Och som man fäst det på dörren in till sitt hus. Så på dörren till huset så sitter det ett levande Guds ord. Och på den där mesusan så sitter en bokstav som heter Shin. Är det någon som vet hur hjärtat ser ut? Har ni sett ett hjärta i genomskärning någon gång? Ett hjärta i genomskärning ser ut så där ungefär. Och om man tittar på den där formen, vad skulle det kunna likna? Ser ni bilden? Om vi gör så där, ser ni bilden då? Och så backar jag tillbaka till den där bilden. Den bilden ska vi ta. Har ni sett att det sitter snett? Det är föreskrivet av prästerna att man ska sätta den där lite snett. Och fråga vilken läkare som helst så ska ni få se att hjärtat sitter inte rakt. Hjärtat sitter lite snett. Det betyder alltså att Gud har till och med implanterat sitt ord i formen i ditt hjärta. Halleluja! Han vill plantera sitt ord i ditt hjärta. Ty därifrån utgår livet. Halleluja! Och vi ska titta på vad är det vi önskar. Liv för var och en som finner det jag talar om. Den som får det uppenbarat för sig. Den som finner ordet för dem som får dem liv. Och så kommer helandet, så kommer kraften tillbaka i våra lemmar. Halleluja! Men på samma sätt så är det så här. Första ordet när hjärtat nämns är första Mosebok 6:5. Och Herren såg att människans ondska var stor på jorden och att deras hjärtas alla tankar och avsikter ständigt var alltigenom onda. Här säger Gud att hjärtat är där som tankarna och avsikterna finns. Ser ni det? Och då så svarade du, det trodde jag var i huvudet. Eller hur? Men Guds ord säger att hjärtat är platsen där tankarna och avsikterna finns. Och då ställer jag frågan, hur tänker du? Och ta det inte så allvarligt, utan hur tänker vi? Använder vi logik eller använder vi bilder? Och låt mig hjälpa dig lite och så säga så här. Hur drömmer du? Drömmer du i logiska resonemang eller drömmer vi i bilder? Vi drömmer i bilder, eller hur? Och när vi drömmer om någonting så ser vi bilden framför oss, eller hur? Med andra ord så är det så här att Gud visar på att när det gäller hjärtat så behöver vi ha bilder. Som talar i vårt hjärta. Och det är därför djävulen skickar ut sin flod med smutsigheter, med bilder. Och det börjar redan med små barn. Om jag skriver en text och så skriver jag så här. Och vi säger att vi ska göra en barnbok. Och så säger vi så här i barnboken att du behöver aldrig vara rädd. För Jesus är med dig alla dagar in till tidens slut. Och så gör vi en bild med ett rädd, där barnet är rädd. Uppkrupen i sin säng och så har vi ett spöke. Vad tror ni barnet kommer att komma ihåg? Spöket, för barnet är ju rätt. De kommer ihåg bilden. Med andra ord så är det viktigt att när jag predikar att jag ger er bilder som ni kan komma ihåg och ta med er och få era hjärtan upplysta. Och vi ska ta ett exempel. Matteus 5:28, då säger Jesus så här, var och en som med begär ser på en kvinna har redan begått äktenskapsbrott med henne i sitt hjärta. Ser ni hur bibelordet knyts ihop? Om man ser en bild, kvinnan, och så fantiserar man i sin
hjärta. För det är det det står, eller hur? Och Guds ord säger att det du fantiserar om har redan skett. Ser ni det? Med andra ord är det så här, att långt innan det som manifesteras i vårt liv, så har det redan funnits långt tidigare i vårt hjärta. Om vi har en bild av att vi inte är älskade av Gud, om vi har en bild av att Gud inte förmår att komma med väckelse, om vi har en bild av att Gud inte har möjlighet att förändra våra livsförhållanden, så blir det resultatet i våra liv. Var och en som är begär ser på en kvinna har redan begått äktenskapsbrott med henne i sitt hjärta. Varför tror ni djävulen kör ut pornografi över alla medier som finns? För att människan ska få bilder i sina tankar och i sina hjärtan kommer resultatet i deras liv. Varför tror ni inte äktenskapen längre håller? På grund av att djävulen har matat ut sina bilder i denna värld. Och det är ju till och med så här att, om jag nu skulle säga så här, om vi tittar på New Age. Vad säger New Agearna? Jo, de säger så här att om du bara tänker positivt så kommer det att ske i ditt liv. Om du bara visualiserar för ditt inre så kommer det att ske i ditt liv. Vad tror ni de har fått det ifrån? I ordspråksboken 23:7 så står det i den engelska översättningen: ty så som en man tänker i sitt hjärta, sådan är han också. Och i Markus 9:23 så säger Jesus: om du kan, säger du, allt förmår den som tror. Och låt mig nu lägga till då. Det är inte så att det är du och jag som har kraft och möjlighet att skapa saker i ditt och mitt liv. Men om hjärtat är centrumet och mötesplatsen för anden och själen, och om Guds ande visar en bild för dig, halleluja, och den får planteras i ditt hjärta och du ser bilden för ditt inre och du tror på Gud, tror du inte att det kommer att ske i ditt liv? Det kommer att göra, på grund av att det är Jesus Kristus som med sin helige ande ligger bakom. Halleluja! Och det är därför det är så viktigt för oss kristna att återta den här marken. Att det Gud ger oss i bilder, i sitt ord och när vi ber, att vi har att ta tillvara på de här bilderna och plantera dem i vårt hjärta. Halleluja! Och när de finns i vårt hjärta så kan vi bekänna dem med våran mun. Amen! Och det här är första gången när hjärta nämns i Guds ord i Nya testamentet. I Gamla testamentet så visar det på att hjärtat är knutet till tankeverksamheten. Och här så står det att saliga är de renhjärtade, de ska se Gud. Och då ställer jag frågan, jag räcker fram mikrofonen: har ni sett Gud? I tron, säger ingen. Och låt mig säga så här då. Om det är ditt hjärta som ser, har du sett Jesus idag? Den helige ande visar en bild för oss av Jesus, eller hur? Jag vänder på det och säger så här: har du känt Jesu närvaro här idag? Ja, säger ni då helt plötsligt. Och då ställer jag frågan: när du känner hans närvaro, ser du honom inte då? Hans nåd och hans frid och hans barmhärtighet. Och då säger jag igen: ni är rena i Jesus Kristus. Era hjärtan är rena och ni ser Jesus varje dag. Halleluja! Halleluja! Kan ni inte se när Jesus går fram längs med gatan och den blöda sjuka kvinnan kommer och sträcker ut sin hand, och hur kraften kommer ifrån manteltofsen på Jesus? Kan ni inte se det för ert inre? Ni ser honom. Halleluja! Men fariseerna, som med sina fysiska ögon var på plats och såg honom, alla under han gjorde, de trodde inte ens en gång. Halleluja! Men i våra hjärtan så ser du och jag den levande guden. Halleluja! Och
När vi läser Guds ord, om vi tar psalm 1 som ett exempel, verserna 2 och 3, där står det så här: de har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord dag och natt. Där har vi det där med att ha Guds ord för ögonen. Och direkt efteråt så kommer en bild. Kan ni se bilden? Den personen som agerar på det här sättet, han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, vilket bär sin frukt i rätt tid och vars blad inte vissnar, och allt vad han gör lyckas väl. Om vi nu tar vår logiska sida av hjärnan och sen så börjar vi fundera på, har jag lyckats väl i mitt liv? Har jag bra lön? Bäst jag tittar på lönekontot. Har vi bra lön? Det är den logiska sidan. Men bildsidan funderar på, är jag ett träd som är planterat vid en vattenbäck? Hör jag bruset ifrån vattenbäcken? Hör vi Guds andes brus som flödar in i vårt hjärta? Hör ni det? Amen. Känner ni hur rötterna går ner och hur Guds ord kommer till er? Känner ni hur kraften kommer ifrån himlen genom Guds ande som går fram igenom ert liv? När ni tittar på ert liv så förstår ni att ingenting har varit en slump, utan Gud har varit med. Halleluja! Och vad står det om trädet? Att det är vildvuxet och har kommit dit av egen kraft och vilja. När trädet är planterat. Det är en mästare, en trädgårdsmästare som har planterat trädet. Halleluja! Långt innan denna världens grund var lagd så är alla vi som sitter här inne utvalda av den levande guden. Du har ett syfte, du har en mening, du har en uppgift här i ditt liv. Han som har all makt i himlen och på jorden är med oss och han står vid våran sida. Halleluja! Ser ni bilden i ert hjärta? Halleluja! Och på grund av hans namn så bär vi frukt i rätt tid. Halleluja! Och om vi tar emot kraften så vissnar inte våra blad. Och vi kommer att lyckas i vad vi företar oss. Halleluja! Ser ni bilden? Eller tittar vi på det med våran logiska sida av hjärnan? Ni vet att det står i psalm 91. Herren är min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Känner ni den där borgen? Ser ni väggarna som omsluter er på alla sidor? Halleluja! Det står vidare, med sina fjädrar ska han övertäcka dig, under hans vingar ska du finna tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Har ni tänkt på när den där vingarna kommer, om vi säger att det är en höna och vingarna kommer. Hur är det med kycklingarna under vingarna? Är det kallt och blåsigt? Det är varmt och skönt, eller hur? Är det varmt och skönt i din själ här idag när du sitter och hör Guds ord? Halleluja! Vi behöver få bilder. Det står så här. Du ska inte frukta nattens fasor och pilen som flyger fram om dagen. Och inte pesten som går fram igenom mörkret. Farsoten som härjar vid middagens ljus. Ser ni bilderna? När djävulens pilar kommer, sätter vi upp trons sköld. Pang, så faller den till backen. Halleluja! Ser vi bilderna? Och så står det i vers nummer 7 i psalm 91. Om 1 000 faller vid din sida, ja 10 000 vid din högra sida, så ska det inte drabba dig. Med andra ord, när vi läser dödsannonserna. Ja, det var min första kompis som har fått lämna detta jordliv. Det var den andra kompisen som föll. Ser ni bilden? Om 1 000 faller vid din sida. Ja, 10 000 faller vid din sida. Så skall det inte drabba dig. Halleluja! Om farosorten går fram genom familjen, sjukdomen härjar, kommer det att drabba dig? Nej! Ser vi bilden? Har vi bilden klar för oss i vårt hjärta? Halleluja!
I Efesierbrevet så står det så här i första kapitlet, verserna 17-19. Och det är Paulus som ber nu för församlingen. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Guds och härlighetens fader ska ge er visheten och uppenbarelsens ande så att ni får rätt kunskap om honom. Och så säger han så här. Jag ber att ert hjärtas ögon ska upplysas så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Och hur rikt på härlighet hans arv är ibland de heliga. Och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft är verksam. Halleluja! Med andra ord så säger Paulus. Ert hjärtas ögon behöver belysas ifrån himmelen. Halleluja! Ser ni vad det jag försöker säga till er? Att om hjärtat ligger i dunkel. Om det hjärtat talar att jag är förbannad. Att det är ute med min familj. Att det är ute med församlingen. Så kommer det också att talas i ord. Eller hur? Då nämns det till och med i våra böner hur vi ber. Men om vi i vårt hjärta ser att konungarnas konung och herrarnas herre står vid våran sida. Om vårt hjärta är belyst av hans underbara kraft, av den helige ande, då förändras vårt synsätt och vi talar. Halleluja! Ser ni vad jag försöker säga? Låt dem inte vika ifrån dina ögon. Det är budskapet. Låt inte Guds ord vika ifrån dina ögon. Det betyder alltså att när vi läser ordet så ska vi inte använda vår logiska sida. Utan vi ska se Jesus. Halleluja! Vi ska se vad han har gjort för dig och mig. Vad han har gjort för din och min familj. Och låta det få vara i våra hjärtan. Halleluja! Och när livet, ty de är liv för var och en som finner dem och läker dem för hela våran kropp. Halleluja! Och om vi nu ska ta pumpen som en bild då. När ordet har fått kommit till vårt hjärta så pumpar det ut i hela kroppen. Kraften ifrån de himmelska boningarna. Halleluja! Halleluja! Och återigen så vill jag trycka på vers nummer 23. Framför allt som skall bevaras så må du bevara ditt hjärta. På hebreiska så står det så här. Med allt som du kan bevara så bevara ditt hjärta. Med andra ord, låt oss vara uppmärksamma på vad det är för bilder som presenteras för dig och mig. När läkaren kommer med röntgenbilden, får jag säga så, och presenterar felet på våran kropp. Så ska vi säga att så som Jesus Kristus är på allsmäktig Gud faders högra sida, sådan är jag här i denna värld. Bilden är fel. Bilden som är nedlagd i ditt och mitt hjärta är annorlunda. Halleluja! Jesus säger själv i Johannes evangeliet 5:19, och det är ju när den här mannen som låg vid Betesda-dammen, han som har legat där i 38 år. Då säger Jesus så här, amen, amen, säger jag er. Sonen kan inte göra något av sig själv, utan endast det han ser fadern göra. Ty vad fadern gör, det gör sonen. Med andra ord, när Jesus kom och gick fram och han såg de sjuka. Och jag vet inte hur många det kan ha varit som har låg där i de där fem pelagångarna. Men det var säkert många människor. Och då ser han i sitt inre att fadern vill röra vid denna människan som varit sjuk i 38 år. Halleluja! Ser ni Guds system? Ser ni hur Gud agerar? Halleluja! Med andra ord är det så här att fantasierna som vi har i våra huvuden borde vara drivna av den helige ande. Halleluja! Bilderna som vi har borde vara drivna av Gud och inte stulna och förstörda och perverterade av själafienden. Med andra ord, om Gud säger i sitt ord att tro på Herren Jesus Kristus så ska du och hela ditt hus bli frälst. Så borde bilden vara av när vi ser våra nära och kära sitta här i bänkarna och sjunga Jesu namn till lov, pris och ära. Och sen kommer djävulen och lägger fram andra bilder. Han lägger fram bevis på vad som händer i våra liv, i våran vardag.
Men vi ska bevara vårt hjärta. Halleluja. Vi ska bevara bilden av vad Herren har visat för oss. Halleluja. Vi ska ta ett exempel till avslutning. Trons fader, fader Abraham. Har ni funderat på hur det kan ha varit för Abraham? Har ni tänkt på tiden? Hur gammal han var? Det står så här i första Mosebok, det 13 kapitlet, verserna 14-16. Herren sa det till Abraham sedan Lot hade skilt sig från honom. Och det intressanta är att Lot på hebreiska betyder slöja. Och då står det alltså så här: Herren sa till Abraham sedan slöjan hade tagits bort ifrån honom: lyft din blick och se dig omkring. Från den plats där du står, emot norr och emot söder och emot öster och emot väster, hela det land som du ser ska jag ge åt dig och dina efterkommande för evigt. Om vi bara stannar där en stund och så tittar vi ut. Vi ser med våra ögon. Abraham såg det vackra landskapet och han vred sig runt ett helt varv. Och så tänker han och han ser med sina ögon, eller hur? Och Gud säger att det här ska dina efterkommande få. Halleluja! Tänk vilken glädje det måste ha varit i hans hjärta. Eller hur? Och så säger Herren så här i vers nummer 16: och jag ska låta dem, alltså de efterföljande, bli som stoftet på jorden. Om någon kan räkna stoftet på jorden ska också dina efterkommande kunna räknas. Är det någon som har varit i Israel? Finns det mycket stoft där? Och jag måste få säga det här nu. Det fantastiska när Gud ger en bild är att på första nivån så är det ju fantastiskt, eller hur? Om vi kan räkna stoftet, då kan man räkna antalet av Abrahams efterkommande. Och så finns det kristna som säger att åh, det är så många människor som går förlorade. Det är precis som att allt stoftet är i helvetet. Förstår ni vad jag säger? Men om någon kan räkna stoftet så ska man kunna räkna hur många det är som är i de himmelska boningarna. Av människor som har blivit frälsta. Eller hur? Halleluja! Men om man tar och så tar vi den här bilden en nivå lägre. Vad händer när man blir missmodig? Då sjunker huvudet ner, eller hur? Och så går man med huvudet neråt. Vad ser man då? Stoftet. Och när man är riktigt irriterad och arg, då sparkar man i backen, eller hur? Och då kommer stoftet upp. Halleluja! Ser vi bilden? Och tänk om, tror ni inte det var så att när Abraham tittade så såg han små ansikten i de där sandkornen. Pappa, pappa, pappa. Halleluja! Och så kommer följdfrågan då. Tror ni att Abraham höll fast? Tror ni att Abrahams hjärta höll kvar vid den här bilden? Den gjorde inte det, utan tiden gick och tiden gick och tiden gick. Och sen kommer Abraham till punkten, han tycker att allt är ute, det är slut. Det finns ingen livskraft kvar i mig och min hustru, hon är gammal. Och då står det så här i det 15 kapitlet. Därefter kom Herrens ord till Abraham, hur? I en syn. Han sa det, frukta inte Abraham. Jag är din sköld. Djävulens pilar ska skyddas med skölden. Din lön ska bli mycket stor. Och så kommer Abrahams svar. Herre, vad ska du ge mig? Jag går ju bort barnlös. Och arvingen till mitt hus är Eliezer från Damaskus. Och Abraham sa det vidare. Se! Mig har du inte givit någon avkomma. Ser ni hur han uttrycker sig? Det han ser i sitt liv är ingen avkomma. Halleluja! En av mitt husfolk kommer att ärva mig, men Herrens ord kom till honom. Denne ska inte ärva dig, utan en som kommer från din egen kropp ska bli din arvinge. Och sedan förde han honom ut. Vad betyder det då att man förde honom ut? Antingen så gick han i sömnen eller så var han vaken, eller hur?
Jag tror att han var vaken. Med andra ord så visar sig Herren först i en dröm och sedan så visar han sig för honom i ett levande tillstånd. Och vad säger Guds ord om den helige ande? När den helige ande ska falla över oss så ska de gamla hava drömmar och unga män se syner, eller hur? Allting med Gud har med bilder att göra. Halleluja! Därför när du ber hemma i din kammare och du ser en bild som du upplever är ifrån Gud, så ta tag i bilden, kära vän. Och håll fast den och göm den i ditt hjärta. Och fortsätt att be över bilden som Herren ger dig. Och det är så här med vad som hände här i vers nummer 5. Där säger våran himmelske fader till Abraham: se upp emot himlen och räkna stjärnorna. Och så börjar Abraham: 1, 2, 3, 4. Och inte nog med att han räknar. Det är också så att alla stjärnbilderna på himlavalvet är den evangeliska historien. Så medan han räknar så ser han också stjärnbilderna. Och så kommer han ihåg vad Herren hade lärt honom om makten och härligheten som finns hos Jesus Kristus. Och så säger Herren: så ska din avkomma bli. Och Abraham trodde på Herren och han räknade honom det till rättfärdighet. Och låt mig nu ställa frågan. När Abraham går sin vandring fram, vart någonstans har Herren gett honom löften? Herren har gett honom löften i norr. Herren har gett honom löften i söder. Herren har gett honom löften i öster och han har gett honom löften i väster. Han har gett honom löften i stoftet på marken och han har gett honom löften i stjärnorna i himlen. Halleluja! Vart än Abraham gick så fanns Guds löften runt omkring honom. Och då så säger du: tänk så avundssjuk vi skulle vara på Abraham som Herren talar till honom på det sättet. Kära vän, här har du norr, söder, öster och väster. Här har du stoftet och här har du stjärnorna. Halleluja! Herren har omslutit oss med sitt ord. Vi behöver bevara det i våra hjärtan. Halleluja! Vet ni hur lång tid det tog efter den här bilden innan det hände någonting in i Abraham och Saras liv? Det tog 15 år. 15 år så fick de vänta. I Markus evangeliet så står det så här i kapitel 11, verserna 23 och 24. Amen säger jag er, om någon säger till detta berg: lyft dig och kasta dig i havet, och inte tvivlar i sitt hjärta utan tror att det han säger ska ske, då ska det ske. Därför säger jag er, allt vad ni ber om och begär, tro att ni har fått det, så ska det vara ert. Ser ni var nyckeln ligger någonstans? I hjärtat. Vi kan tala hur mycket vi vill. Vi kan be hur långa böner vi vill. Men om vi inte tror i vårt hjärta så kommer det inte att ske. Men om hjärtat är upplyst av Guds mäktiga ord, halleluja! Om vi låter det ta plats i vårt hjärta så kan vi tala det med tillförsikt med våra mun. Och det här ligger nyckeln. Allt vad ni ber om och begär, tro att ni har fått det, så ska det vara ert. 15 år gick i Abraham och Saras liv. Och får man säga så här, i 15 år så gick han och sparkade i stoftet på dagarna. Och han tittade upp emot himlen på nätterna. Och han tittade mot norr och söder, öster och väster. 15 år så förvandlade Herren Abrahams hjärta. Vet ni vad som hände efter 15 år? Då kommer Herren och så säger han så här: nu är det tid för er att få ett nytt namn. Han hette Abram innan och så fick han namnet Abraham. Och namnet Abraham betyder fader till många. Kan ni tänka er det? Så när han kommer: god dag, vad heter du? Jaha, du heter Jakob. Ja, jag heter fader till många. Och så börjar de skratta: ja, du gamla gubbe. Och vad heter Sara? Hon hette Sarai innan och sen hette hon Sara. Och namnet Sara betyder prinsessa.
Så det betyder alltså att Sara ropade: kom fader av många, det är mat nu. Jag kommer min prinsessa, jag kommer. Ser ni människorna runt omkring? De börjar tänka, de där gamla paret, de är inte riktigt kloka i huvudet. De vill ha barn så gärna, så nu har det gått åt huvudet, så nu talar de till och med fader av många och prinsessa. Men vad hände med Sara? Ett under skedde och ungdomen kom tillbaka in i hennes liv. Hon blev en prinsessa. Halleluja! Och hon blev havande. 15 år tog det för Abrahams hjärta att förvandlas. Vet ni hur lång tid det tog ifrån det att de började tala på detta sättet till att undret skedde? 3 månader. Hur kan du säga det? Jo, för när Gud kommer så säger han så här: att nästa år när jag kommer och besöker er så ska Sara ha en son. Hur lång tid tar det för en kvinna att så att säga bli havande och föda? 9 månader, eller hur? 9 minus 12 är 3 månader. Ser ni bilden? Det tog 15 år att förvandla hjärtat. Men när hjärtat var fyllt av tron och de talade i tro, så tog det 3 månader. Halleluja! Med andra ord, kära vänner, låt Gud förvandla ditt hjärta. Låt Herren få arbeta med ditt hjärta. Och när hjärtat är fyllt av tro, så låt oss tala i tro. Halleluja! Och jag är övertygad om att Herren är och färde. Jag är övertygad om att vad du än ser i ditt liv så vill Herren förvandla. Men ni vet att för Herren så är tiden inget hinder. Halleluja! Men vi här på jorden, vi vill att det ska ske. Så här ska det ske. Fort ska det gå. Eller hur? Men kära vänner, låt våra hjärtan förvandlas så att våra liv och församlingen får förvandlas. Amen. Amen.